Jag heter Alexandra Bylund och jag är medgrundare i FOP. Jag tänkte beskriva här vad det är. Folk från hela världen kan ladda ner bilder i våra appar. Och sen hamnar de på vår marknadsplats där vi säljer bilderna för $10 till kunder världen över. Och sen delar vi på summan så att användaren får $50. Och vi får, 50% och vi får 50%, så det är $5 till dem och $5 till oss. Och vår stora utmaning nu är att få fler kunder. Och på vägen så har vi även någonting som kallas för FOP Mission. Och det är företag, stora varumärken från hela världen som lägger upp uppdrag hos oss. De kanske vill ha en bild på sitt varumärke tillsammans med ett ansikte till exempel. Då lägger de ut det uppdraget och går ut till hela vårt community. Och vi får in bilderna och de rewardar en. Och sen så får de även en bildbank där de då kan välja bland flera olika bilder. Och det är en väldigt bra PR-grej för oss på vägen nu medan vi bygger vår marknadsplats. Det är den korta versionen av vad vi gör på FOP. Tack så mycket.